Välkomna till uppdrag 9 av Operation Caucasus Control. Och översikten är som sådan. FNs säkerhetsråd har utan USAs och Rysslands hörande bestämt sig för att utlysa fullständigt eldupphör om 24 timmar. Vid den tidpunkten ska båda sidor hålla de positioner de har just nu i väntan på, eller just då i väntan på förhandlingar. Då ingen vill att konflikten eskalerar och i princip alla länder stödjer motionen, kan vi inte lita på att Kina använder sitt veto. Dessutom så är Kina involverade och det är oklart om vetot i så fall kan användas. Storbritannien och Frankrike har likaså sagt att deras veto inte kommer att användas för att skydda USA eller Georgien. Båda sidor har tagit stora förluster och det enda vi har tillgängligt är våra flankerplan, Thunders och Tomcats samt eventuellt vad vi kan skrapa ihop från Sochi. Fienden måste även de hushålla med sina resurser och via signalspaning har vi fått reda på att de inte kommer anfalla våra markstyrkor såvida de inte är bekräftat på marsch mot georgiska strategiska punkter. Allas farsa presidenten har lagt fram en plan som går ut på att under eftermiddagen kommer ett anfall påbörjas mot Senaki, Kobuletti och Taisi. Detta så att vi är i bästa möjliga position inför slutanfallet mot Batumi under morgondagen. Sokol har grupperats i FARP. Deras uppgift är att nedkämpa fientliga markenheter som skyddar Senaki, markerat med brytpunkt. Sokol kommer understödjas i uppgiften av Thunderflight. Och vi förväntar oss då att fienden har spärrat av någon av vägarna här vid Senaki. Så de befinner sig där omkring. Egna enheter har just nu grupperade kring Farpen och kommer utgå därifrån. Thunderflight har som uppgift att nedkämpa fientliga fordon vid 3 försvarsställningar. När var och en av dessa ställningar har nedkämpats så kommer egna enheter att påbörja offensiven. Det är därför av yttersta vikt att Thunder slutför uppgiften så snart som möjligt. Och dessa punkter kommer således vara markerade på brytpunkter de också. Det är viktigt att poängtera här att vi bör nedkämpa Senaki först. Så att vi avancerar mot Senaki och sen så tar Kutaisi och Kobuletti efter det. Och anledningen till det är för att det finns en flaskhals vid Senaki som annars kommer ställa till med problem om enheterna ska fortsätta därifrån. Men som sagt, enheterna kommer inte aktiveras förrän motståndet är undanröjt. Och det gäller allt motstånd som finns på marken. Målområdet är här omkring, men som sagt, identifierade försvarspositioner kommer att markeras ut. Och ett meddelande kommer också skickas när enheter är på marsch. Och då det innebär att capen får bli lite mera, hålla ögonen öppna. Litviak och Gagarin är ansvariga för att nedkämpa fientliga jaktföretag över den georgiska frontlinjen. Stril fördelar grupperna efter behov. Attackplanen sekundärt och egna markstyrkor primärt ska skyddas till varje pris. Resten är precis som vanligt. Och ni har samma patrullområde här över själva Georgien. Sandstorms uppgift är att agera störande mot fientliga flygföretag över havet. Sandstorm uppmuntras locka in fienden i onödiga luftstrider, skjuta på dem på långt avstånd och på annat vis orsaka oreda. Det är inte nödvändigt att skjuta ner alla fientliga plan, bara försena dem så att flankelägen kommer i bra läge för skott eller fienden tvingas fälla last. Och de utgår från Gurara, samma radiokanaler som alltid. Och med det här patrullområdet står det. Flygstridsledarna ska som vanligt koordinera insatsen och sitter på 252. Jag kan nu ta frågor. Takumi Traffic, Thunder Lead, taxar till banan.
iväg då. Okej.
Hello.
bryter vägen norrut och gör en förlängd linje, så är den rakt norrut i den förlängda linjen. Där finns BMW. Danger.